hejsan, jag skulle vilja köpa lite Halloween-dekorationer. Har ni några? Ja, hej. Det har vi verkligen. Kom här så får du se. Vi har en stor mängd här borta och runt om i butiken. Vad roligt att höra. Då går jag och hämtar en korg. Vilka roliga grejer ni har. Vilka är det som är på rabatt? Alla som är gulmarkerade, orange och grön. Är det de här gula markeringarna? Ja, precis. Jajamän, men då plockar jag på mig här lite roliga grejer. Åh, de här var ju väldigt fina, tyckte jag. Ja. Det här kommer ju bli väldigt roligt på festen, tycker jag. Bara 10 kronor? Ja. Åh, är det sant alltså? Okej. Okay. Då skulle jag vilja köpa de här om det går bra. Ja, men vad roligt. Ja, vi har väldigt stor rea. Ska vi se. Jag ska bara sätta lite rabatt här. Det var ju väldigt bra reda här, får jag säga. Verkligen. Så, då var det endast 60 kronor här. Detta var ju jättebra pris. Jag kommer med verkligen komma tillbaka hit. Tack så jättemycket. Ja, men det var så lite så. Du är så välkommen åter. Ha det så bra. Leveransgruppartier.